Tack ska du ha. Det blir replikskifte och det är Anita Brodén som startar det. Tack för ordet. Jag skulle vilja börja med, ja, här finns jag, där. Jag skulle vilja börja med att tacka samtliga föredragande som har gett oss oerhört värdefulla informationer. Den svenska försvarsministern tog upp en hel del konkreta samarbetsformer, vilket också var intressant att ta del av. Jag skulle vilja ta upp en som kan tyckas som en detalj, men som ändå jag upplever som en väsentlig fråga framgent. Och om jag är rätt underrättad så togs livsmedelsförsörjningsfrågan upp vid det svenska, senaste svenska rikskonferensen Folk och Försvar. Är detta en fråga som också inryms i det nordiska samarbetet vad det gäller utrikes-, säkerhets-, försvars- och samhällssäkerhetsfrågor? För utifrån inte minst klimatförändringssynpunkt så är jag alldeles övertygad om att detta kan komma att bli en mycket stor och en akut fråga. Tack.